Nej, då var man tillbaks. Det kommer bli ett antal filmer som kommer bli utan prat så att säga. Här. Jag har så mycket filmer att avverka här nu så det kommer ta jättetid när jag ska prata på alla. Så det är lite svårpratade gator kommer läggas ut här med, utan prat så att säga. Tack och bak. Så närmar vi oss slutet här. Jag får tacka att ni varit med och kollat. Så ses vi i nästa film. Hej!